Så när man går tillbaka så är det ganska slitsamt att hävda att man är kränkt. Så det man kan göra istället är att kräva en viss ödmjukhet ifrån sin åsiktsmotståndare. Det bizarra i situationen blir ju när vi har en liten grupp av kreationister som på grund av religiösa skäl inte kan acceptera evolutionsteorin. Som då därför kräver en viss ödmjukhet ifrån de hundratusentals yrkesvetenskapsmän som under flera år varje dag har studerat frågan. Ja, vi vill ju gärna att man inte ska tycka att evolutionsteorin räcker som förklaring till arternas mångfald. Och för det kräver man ödmjukhet. Situationen är ju bizarr.